Alltså det här är helt underbart. En sockervaddsmaskin. Är inte det lite grann som en, liksom en pojkdröm eller någonting när man får göra sin egen sockervadd? Välkomna till kompaniet som än en gång kommer prata lite grann om gadgets och prylar och andra saker som gör ditt fredagsmys där hemma lite roligare, lite bättre eller kanske lite sämre. Vi har med oss sockervaddsmaskiner, vi har popcornapparater och vi har Kjell Eriksson med oss. Välkommen till panelen får man säga. Det är så roligt när du säger det, pojkdröm. Vill du smaka? Ja, gärna. Jag kan ta prova. Det ser ut som en jättestor tops. Men jag trodde ett tag att det inte gick att göra sockervadd. Alltså utan professionell utbildning. Alltså att det aldrig skulle gå att göra hemma. Förstår du? Att man har ju levt i en sån tro. Att man tar en magisterexamen. Ja, typ att det går inte. Liksom. Jag tror Håkan är utbildad faktiskt. Han är det, ja. Man måste vara licensierad för att driva den här maskinen. Mm. Nej, men alltså, det är det lite, inte förbjudet att göra sockervadd hemma? Det är det där, the forbidden. Ja, det är lite omöjligt på något sätt. Vill jag också smaka? Jag står faktiskt gärna över. Jessica, jag har inte någon sockervadd, men det här känns ju väldigt spännande. Du som har barn, är inte det här någonting? Nu såg jag lite grann när du skulle göra den här sockervadden, Håkan. Det verkar vara ganska tidsödande. Jag är lite orolig för att hamnar man med den här uppgiften på barnkalaset, då blir det inte mycket annat. Då blir det inte mycket kalas. Då blir det inte mycket till fiskdamm. Då liksom jag är lite orolig. Jag tänker på, idag har man ju väldigt stora tv-apparater hemma. Va? Mm. 55 tum har ju blivit liksom standard nästan. Va? Och hur blir det om det börjar yra väldigt mycket? Jag har ju sett på Tivoli, de brukar ju se ut som tomtar, som skägg på dem. De står så. Det blir väl en kristallartad bild. Liksom, ja, det kan bli liksom så att man får gå fram och ta isskrapan på tvn och skrapa fram nyhetsuppläsarna. När man bygger sina egna bildstörningar. Precis, och så finns det potential för liksom lite annan gadgetförsäljning kring den här sockervaddsmaskinen när man har sockervaddsskyddet för tvn som man måste köpa. Mer försäljning, precis. Du, Kjell, du har fått uppdrag att spana lite grann bland tekniska prylar idag. Berätta lite grann vad det är vi ska få ta del av dessa gåvor. Ja, en del är faktiskt lite av det du har där framför dig. För att, har blivit en explosion sen 80-talet med hushållsmaskiner just. Och jag tror att de kommer lite starkare nu tillbaka här på 2012-talet. Just för att vi då tittar väldigt mycket på tv. Och vi vill ju vara lite effektiva. Vi vill ha det här fredagsmyset, liksom, kvalitetstiden. Va? Och då är det väldigt skönt att låta de här apparaterna sköta då, ja, popcorn, sockervadd och så vidare. Och sen så vill man ju att de ska vara effektiva och att man ska kunna titta på en film. Och sen om det är reklampaus kan man snabbt springa ut och kolla jäsningen i bakmaskinen eller om äggkokan är igång och så vidare. Jag tycker faktiskt att man ska ge ett betyg till sockervaddsmaskinen, förutom att det var väldigt gott, så lät den inte så farligt mycket. Nej, inte mer än man trodde. Så ett bra hemmabiosystem så överröstar man lätt sockervaddsmaskinen och kan alltså ha den på soffbordet. Man vill ju att den ska stå nära, för nästa grej är att man vill ju inte gärna springa till köket för att kolla till degen. Nej. Man vill kanske ha den precis bredvid sig, rulla in den här lilla vagnen bredvid med alla sina apparater. Med alla grejerna, Batman-vagnen. Nu ska vi se på film och baka. Och det är ju möjligt idag. Alltså man kan köpa en enkel billig tevagn på Ikea och så köper man en skarvsladd, va? Som man sen, och så lägger man en sån här dosa på den här vagnen och liksom gör den till en slags elvagn. Och på den här vagnen så ställer man alla de här maskinerna. Det är ju väldigt miljövänligt, måste jag säga. Ja, sen måste man dra in trefas i hemmet också för skit ska funka. För att det ska gå, ja. Pesto, du tänkte på det här att det finns någon ekologisk dimension i det här också, man börjar tillverka sitt eget fredagsmys. Men å andra sidan, när man tänker på liksom alla de här elprodukterna kanske inte alltid. Ja, och som du var inne på, 80-talet var ju verkligen årtiondet då vi fick alla de här, en maskin för varje liten grej. Och de står väl och skräpar om de inte ligger på soptippen redan nu. Finns det någon liksom sån grej? Ja, du tänker, är det bra att ha många maskiner eller ska man... Ja, alltså det ultimata vore när du säger en multimaskin som alltså som tänker sockervadd och gör allting, vad popcorn är bara egentligen bara en låda, va? Det kommer ut olika saker. Apple kommer säkert någonting sånt alldeles snart. För risken någonstans är att de här tar liksom fokus för själva tv-tittaren också, att man ska springa just här, man ska kolla till popcorn, nu ska vi kolla till sockervadd, att det blir det mer som man lägger tiden på. Så glömmer man bort faktiskt att titta på filmen eller vad det är man ska titta på. Du har ju med en fjärrkontrollsarmada också som till och med sätter mitt soffbord på skam. Det här är sjukt. Det här är alltså mitt soffbord. På riktigt det så är det här precis mitt soffbord. Så alla de här fjärrkontrollerna har jag hemma. Och då tycker man, nej men herregud. Är det... Men jag tror att det här är nästan vad de flesta människorna har idag. För att om vi tar härifrån, här är ju VHS:en. Mm. Den vill man ju gärna bevara, så den har jag kvar. Och då har den en fjärrkontroll. Vill man verkligen det? Kanske inte det de flesta har hemma, men det är kul att du har kvar den. Sen härifrån då, så tvn har levererats faktiskt med två fjärrkontroller. En fjärrkontroll har till och med en mikrofon, va? Så att nu ska man numera prata med den här. Ja, det är en mix att man ropar då, byt kanal. Och så ska man göra det i den här. Hur fungerar det? Sådär kan jag säga. För den har också en vinksensor. Så förutom den här apparaten så står en liten sensor bredvid tvn. Som då, så att man kan vinka när man vill byta kanal. Och det här gör ju liksom att man, det räcker med att man liksom, du vet,
kammar till håret lite grann så byter du ny kanal. Men varför har du köpt den här? Nej, det här ingick. Det har ju blivit någon slags hysteri av tv-tillverkarna att ta in så mycket funktioner som möjligt. Så att man hittar knappt tv-funktionen längre. Va? Men det är ju väldigt schizofrent att den ska ta alla de här olika kommanden. Och några knappar är det ju på den ändå. Ja. Och sen röst och rörelse. Den har till och med en touch-sensor tydligen den här. Så att, då kan du men få vänta, upp det siffrorna. Finns mer. Det finns liksom mer. Mm. Så då kan du liksom dra fingret och så får du titta på skärmen så här och så kan du se vad fingret är någonstans och sen så kan du då liksom leta det fram och hitta så här olika. Men sen då, så tvn har då två fjärrkontroller. Sen har förstärkaren har två stycken fjärrkontroller och den levereras då med en som har fler funktioner och en, ifall du inte vill ha alla funktioner framme så har du istället den här fjärrkontrollen. Som det är jättefå knappar på, det ser man ju direkt. Ja, och det är så stor skillnad är det ju inte. Och så då kommer det med två fjärrkontroller. Och, men förlåt, men känner inte du att du kanske bara kan behålla den där och låta den där bero lite grann för att skapa här, lite mer utrymme på soffbordet? Ja, den här brukar faktiskt ligga undan. Okay. Men så tänker jag ibland att den här är lite stor och bulsig, då tar jag fram den här, men så plötsligt saknas den funktion. Då, va? Ja. Sen är det CD-spelaren, det är digitalboxen och DVD-spelaren. Och sen, vad är då den här sista? Jo, den här skulle hjälpa mig från alla de här. Sa de i reklamen. Va? Man köper så att säga, en universell kontroll. Och sen parar man ihop. Det låter lite snuskigt, men det är så man gör. Man tar alltså den funktionen man vill ha och sen så får man liksom sitta och para ihop det här och bygga in den funktionen i den här istället. Det är så det funkar. Det verkar gå också där. Otroligt. Jag kan säga att jag skulle behövt en vecka. Alltså det är ett heltidsjobb va? Att sitta och para ihop alla funktioner. Så här. Och jag lyckades någorlunda få in alla funktioner i den här. Men lik förbannat så när man sitter framför tvn och ha bara den här. Dels så glömmer man bort vilken knapp man hade programmerat var. Och sen plötsligt så behöver man en annan funktion som inte ja, man har liksom parat in. Och de släpper lite funktioner också. För ja. Jag har också varit på det. Jag tror att testa den 3-4 olika. Och de liksom, man programmerar in dem ena månaden och nästa månad så har den lite glömt bort vad den faktiskt hade precis, lärt sig. Ja, det här någonting har hänt med batterierna eller någonting. Och då slutar det med att man då har den här och sen vart efter så åker alla de här andra fram och nu sitter jag då med den här också. Så du fick en till. Det känns ju helt skruvat att du 2012 ska behöva sitta med liksom 10 fjärrkontroller egentligen. Man tänker att den här lilla prylen du har där skulle kanske kunna ersätta. Ja, och det finns ju faktiskt applikationer och sånt som då också kan ersätta fjärrkontrollen beroende på vilken tv man har och så vidare, så kan man då i sin telefon och så. Men sen jag tycker lite grann så här, om allting också byggs in i telefonen, vilket man, det ska vara kreditkort och det ska vara liksom fjärrkontroll och det ska, man ska twittra och man ska hålla på med allting. Då är det liksom när man då precis brännande hett måste byta kanal, då ringer någon va? Och då får man liksom, det är lite grann som man åker med sms-biljett idag. Det brukar hända mig ibland att någon snackar och så hamnar man vid spärren och säger nu får du fasen sluta prata för jag måste köpa en biljett. Ja. Det går inte. Ja, man behöver två telefoner. Men kommer man klara sig med en kontroll liksom, i framtiden? Ja, det är möjligt. Jag skulle, i så fall skulle nästan vara soffbordet vara en kontroll. Soffbordet blir en kontroll? Ja, det vore en touch. Det är jobbigt om man ska äta tacos och samtidigt spilla lite grann. Eller spinna sockervadd för den. Ja, precis. Du, vad är det mer att ha med dig för någonting? Ja, jag tog med faktiskt, det här är egentligen mer en symbol för vad som faktiskt håller på att hända mycket med tvn just nu. För att allt fler tv-apparater får webbkamera inbyggt. Det här är ju mer en klassisk modell man ska koppla in med USB och så. Men, och även då tv-spelskonsolerna har ju då, till exempel Xbox har ju då, Kinect har ju en kamera i sig och så. Det får man sån här spionkonspirationsteorier. Det har hänt mig kan jag säga, för att jag skulle prova det här spelet när man kör det. Man sitter i en gummiflotte och sen så ska man då hoppa över gupp och så. Och jag provade det faktiskt, kan jag känna, i kalsongerna bara en lördagmorgon. och den, och jag visste inte, jag tänkte inte på att den lagrade, den tar ju då så här snapshots, klick, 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 och så tar den kort på ändå. Hela tiden? Nej, lite då och då. Jag tänkte inte på det. Först en kompis var hemma hos mig och sa, åh, har du Xbox och Kinect och grejer? Kan du slå på den och få testa? Ja, visst, testa på. Och sen plötsligt så bara hela tvn är jag i kalsonger som bara... I en fejkad... Man fastnar i en sån här... Och som... Så det är läskigt då. Men nu har min tv då inbyggd webbkamera. Och man kan då skypa via tvn direkt. Ja. Och jag tror tanken lite grann är ju, det har ju blivit väldigt socialt. Det här tv-tittandet har ju liksom sträckt sig utanför soffan. Man sitter ju numera med kanske en iPad eller en dator eller så och liksom då tittar på tv. Och då kommer även dimensionen att man faktiskt kan tänka sig att se sina men alltså då, om det är dåligt på tv så kan man titta på sig själv kan istället. Man göra, ja. Alltså, nej, men just nu så fanns det ingenting bra på de kanalerna jag hade. Så nu tittar jag på mig själv, jag sitter i soffan och tittar på tv. Men alltså, det här sätter ju en helt annan dimension på fredagsmys. Man känner en viss press nästan tycker jag. Jag gick ut på stan för att kolla vad folk gör för slags fredagsmys just nu. Du, vad tycker du man behöver för att få till det perfekta fredagsmyset? Ja, man... Det ska vara med sina barn. Det ska vara något kul att se på tv. Och barnen uppskattar ju
popcorn eller chips. Taco, och så är det lite sån godis och potetgull och en god film, tänker jag. Då åker vi till landet och eldar i öppna spisen och i vedspisen och öppnar en flaska vin och ja. Fredagsmys. En bra film. Som vilken då? Som vilken då? Någon bra äventyrsfilm. Inte kärleksfilm? Nej, det beror på om man sitter med frugan eller med grabbarna. Någon actionrulle eller någon äventyrsfilm. Vad äter du för någonting då? Chips, massa dipper, blockgodis. Ja, då ska man väl ha lite roliga personer runt omkring sig som lättar upp stämningen. Vad tänker du på då? Ja, så man får skratta. Kan man vara var som helst när man fredagsmyser, tycker du? Ja, det kan man väl egentligen. Men tv är inte huvudsaken, tycker jag. I och för sig finns det några bra program på fredagar. Vilka är de bästa fredagsmysprogrammen? Ja, det är På spåret. Ja, fredagsmys, alltså det har kanske pratats om länge, men det känns som att det kom verkligen in i de svenska hemmen i och med den här lyckade chipsreklamen där man sjunger om fredagsmys. Nu är det här, liksom, man pratar, skapar det någon slags press på att man måste mysa så in i helvete? Liksom, ja, det skapar väldigt stress, tycker jag, när man är ute och handlar på fredagarna, för att de flesta, om jag nu, ja, barnfamiljer och så, då, alltså föräldrarna tycker jag är nästan elaka mot barnen, för de sliter i dem för de ska hem och ha fredagsmys. Jessica som är förälder? Ja, jag känner igen mig där. Alltså det här med fredagsmys, vad det egentligen innebär. Det uppdagades ju för mig först när jag fick barn och min son är 3 år och jag förstår ju att det här är ju redan ganska heligt. Alltså att det är pips, chips, det är popcorn, det är ostbågar. Han vet precis vilken meny som gäller på fredagar. Men jag tycker att det är lite praktiskt. Men är det ingen broccoligratäng där då? Alltså? Alltså jag undrar, Håkan, är du sponsrad av Svenska Broccoliförbundet för att du försöker få in broccoli i de mest... Men det är ju det som alla hatar egentligen. Om man skulle köra det som fredagsmys, det skulle bli en helt annars blir Lars Norén stämning. Okej, att dippa i något sånt där. Ja. Men alltså när man tittar på det här med fredagsmys och alla de här prylarna och sånt här, alltså den här sista damen här sa ju faktiskt någonting otroligt bra. Alltså ska man ha en schysst kväll framför tvn i soffan så vill man ju ha ett trevligt sällskap. Och då ska inte det. Har man inte det så är det skitsamma lite vilket godis man har om man sitter där i sin ensamhet helt och hållet, kan jag tycka. Det får inte vara för trevligt sällskap, för att prata om så mycket, då kan man inte ens... Ja, men trevligt sällskap kan ju faktiskt vara tyst sällskap också. Bra, ett tyst trevligt sällskap. Du råkar ju veta, Ola, att du har ju vissa saker som du gillar att titta på tv där du inte ens vill ha sällskap. Ja, men det är möjligt, men det behöver vi inte ta upp just nu. Ja, men det är en annan typ av trevligt att titta på. Men hörni, alla de här prylarna då, liksom. Hur förhöjer de stämningen, prylarna? Ja, när det gäller de här hushållsapparaterna så kan de ju höja för att man får lite i sig, så att säga, godis. Skräpgodis, som han sa. Jag tyckte det var ett roligt ord. Skräpgodis. Men man undrar, är de på väg tillbaka, de här hushållsmaskinerna, på riktigt? Alltså, jag tror det. Under 80-talet, jag är uppvuxen i ett hem där liksom formligen ramlade ut alla skåp och stod liksom i köket och dammade mest. Så jag är lite... Ja, du är lite... Jag tror att de kan vara på väg tillbaka. Det verkar väldigt lovande i alla fall. Stort tack för att du kom, Kjell Eriksson, Ola och Jessica också. Vill ni se Kjell Eriksson igen så kan ni vill bara koppla in på hans Kinect-kamera eller till smart-tv eller vad det är, så får ni se. Ja, vi ska se. De är i kalsongerna. Se om du står igång den. Vilken är det nu? Ska jag dra vidare? Hur avslutar vi det här programmet? Är det här tack för att ni tittade på Kompaniet den här gången. Vi ses snart igen. Ha det gott. Men alltså, om... Men det känns ju lite som några CD. Kan du få in den där? Ja, jag känner också.